savage. Hallå och välkomna till min kanal på YouTube. Nu ska vi köra Kingdoms med Castle igen. Och Sixten är fortfarande med. Ja, Sixten är fortfarande med. Oj, det här är 3 sekunder från förra avsnittet. Way, rekord! Ja. Men, vi ska bygga Forester. Ja, vad är det nu igen? Och just en trägörarmanick. Typ så. Som både gör trä och annat skit. Ja, vi behöver hugga lite mer trä här. Ja. Så vi får lite plats. För här tänker jag ha lite... Här är det som skitgrönt. Så där vill jag ha lite så här, vad heter det? Lite mer stad. Nej, mat. Så här ska vi odla mat. Ja, också. På det gröna, grönaste. Mörkgrönaste. Vad vet du? Vi kan göra så här. Vi odlar här. Sätter 4 som bor där. Så tar vi bort dem, så får de bo där. Fast de kan ju simma. Men så kan vi göra. Så kan vi göra. Är vår lilla Chamber of War klar nu? Snart är den klar. En 20 träd till. Ja, där brinner ett hus. Där brinner ett hus! Är det någon som hjälper till att släcka branden? Just det inte gör. Exakt. Alla skit. Nu brinner den också. Men alltså... Kan ni bara fixa vatten och rädda bränderna. Och de fortsätter lägga in mat. Nej, ja, de tar mat. Okej, det brann inte upp. Bra. Vi har jättelite mat. Vi behöver mer mat alltså. Skojar du? Food. Ja, jag skojar inte egentligen. Först jag bara, ja. Nej, jag skojar inte, förlåt. Jag skojar inte. Jag skojar aldrig. Jo, jag gör det ganska ofta. När kommer äpplen? Får vi äpplen? Jo, vi får äpplen på sommaren och våren. Så, nu har nu ser det ut som granar växer upp där. Ja, men nu kan vi bygga en liten forester här. Town. Nu kan vi bygga en forester direkt här. Inte här. Det är för typ av industry. Forester. Här kan vi bygga en fin liten forester. Ska vi ha fler? Nej. Inte än. Nej, inte än. Road. Vi bygger runt den här 4000 stenen. Och det där trädet, ensamma trädet, vill jag hugga ner. För det ser tråkigt ut. Det är dåligt. Det är inte bra. Jo, det är bra. Ja, det är bra, men de är i vägen just nu. Men vi ska odla fler träd. Ja, vi vårat lilla slott har brunnit ner 2-3 gånger. Nej, inte slottet utan det här lilla treasure room som vi kan bygga ett nytt nu. Men ska vi inte ha det? Jo, men kolla. Jag hör det här. Okej. Men vi ska få en vattenpump där. En brunn. Jo, vi ska fixa en brunn här. Oj! Där. Jag tycker att vi ska skaffa lite mer lägenhet faktiskt. Town och så well ska vi ha. Jag tycker att vi ska skaffa lite fler vatten. Vänta, vi ska se. Har vi well till alla här? Vi har 2. Ja, vi har 2 well. Här kanske vi behöver en till well också. Vi bygger den där och längre bort på andra sidan. Här för där kan vi ha också well, ja. Så. Nu har vi well. Nej, fast förresten, ni är på en ö. Ja. Åh, kolla! Ett nytt träd växte upp. Det växte såhär. Vroom! Oh. Så här växte det. Titta. Det växte så här. Vroom! Ja. Hack. År 20 är det. Så det har gått 20 år sedan vi grundade den här staden. Ja, det stämmer verkligen. Grund och då vackra stad. Är den här klar nu? Den här är klar nu. Nu ska vi göra en hjälte. Fast vi har inga pengar för att träna en hjälte. Och det är samma hjälte alla tre. Så vi måste ha... Men jag tycker att vi borde skaffa en försvar snart, ärligt talat. Ja. Det är det vi håller på med. Smart.
Men här borta. Men... vi har blacksmith och chamber får det sista vi behöver i barracks. Så vi kan träna soldater. Vad är barracks? Baracker är så vi kan träna soldater. Vi behöver 50 mint smartis. Vi kollar hur lång tid det är kvar tills den där blir klar. 10 trä och 32 sten. Det kan ta en stund. Ja, det kan ta en stund. Vi zoomar in så vi ser när de bygger. Njom. Det där var verkligen att zooma in. Nu ska vi titta på äpplen. Ja, det ska vi. Vatten och en gran. Ja, vi får zooma ut så jag ser tjock. Oj. Hack. Det är fyrkantigt. Jag vill se när de bygger. Men ja, jag ska släppa ner den. Okej. Vänta, bara titta en grej. Här. År 21 nu. Vänta. Vi måste bygga fler hus. Bara nu. Utan vi ska bygga hus här. Det var ju, jag sa ju till dig att vi måste bygga fler hus, men du skulle ju bygga ett skatthus. Ja, vi behöver skatt. Det behöver vi väl inte? Jo, det... skatt är oviktigt. Jo, det är skitviktigt. Just det, annars kan vi inte träna soldater. Nej, då kommer vår stad bli helt nedbränd av vikingar. Men vikingar är dumma och korkade och idiotiska. Vi kan bara lura dem i enkel matte. Alltså här, kolla! Precis när vi går ner ett nytt så kommer det till hjälp. Det är hack! Det får du faktiskt erkänna. Ja, men det är den här hack. Lilla foresten. För de som arbetar här, de samlar in trä. Nej. Vom, vom. De är så fina här och samlar in mat. Vi har jättelite mat. Tänk om hela staden helt plötsligt bara blir såhär. Ah, ja, men nu ska vi fixa taxes snart. Oj, det är två. Så, nu ska vi fixa tax. Så, en tax. Två kronor. Nej, en guld. Nej, det är inte kronor, det är guld. Guld. Det är skitmycket, det är kanske 100 spänn. 100 kronor kanske. Oj. Man hade inte så mycket pengar på den här tiden. Men det kanske till och med var 1000 kronor. Faktiskt. Så då måste 1000 vara typ 1 miljon eller 10 000. 1000 kronor är ungefär en guld, kan det vara. Hack. Jag vill se när husen byggs upp. Vad fort det går. Mm, här kommer de med trä till husen. Nej, det var till stigen. Okej. Okay. Hack. Jag hämtar de trä till husen. Nej, det var också till stigen. Nu kommer de börja hämta trä till stigen. Nej, inte till stigen. Nu ska de börja hämta till husen. Vi börjar få lite mynt här nu. Och vi behöver mer trä. Cashen börjar rulla in. Cashet börjar rulla in. Shop. Vi behöver mer trä. Vi behöver mer trä. Ja, för vi har bara 8 trä. Nu har vi 10 trä. Det blir klart husen någon gång. Människor som inte vet hur man är en vanlig människa. Vi behöver mer trä till husen. Vi behöver mer guld. Vi kanske ska höja tax-raten. Till 2. Och då ska vi se om de blir ledsna. Show. Ja, de blir lite ledsnare. Om vi höjer den till jättemycket då? Vad händer om vi höjer den till 3? 4? Nej. 1, 2, 3. Vi kan ha den på 3. Nej. Nej, nu blir den nästan. 1 då. Då kör vi på 1. Vi kör på 1. Men kolla bara för de är ledsna. No idle word. De är inte ens klara. De här är inte ens klara. Vi saknar inte mat, vi har 25 mat.
Ja, nu har vi mycket mat. Och helt plötsligt så börjar all mat brinna. Hur långt är du på inspelningen? Det är... Om 5 minuter ska vi avsluta. Då kommer klockan ringa. Och då är det sista avsnittet för idag. Men imorgon eller... kanske kommer det till avsnitt. Kanske det. Men hur många... Är det inte ett till avsnitt utan 4 till avsnitt. Ja, men vi har fått 80 gubbar mer. Men vi har förlorat en gubbe. Och ja. Det var för att det är ett hus bra mer. Mm. Och ett hus... Vi har 100 sängar. Hack. Vi har 100 personer plats. Som man säger, vi har 25 personer. Vi har 15 personer. Vi har 100 sten. Och 37 guld och 23 trä. Det här trä 25. Ska vi ju rensa. Det här ser ju bara tråkigt ut. Ja. Men vi är fortfarande snälla mot naturen. Mm. Vi planterar ju faktiskt trä. Ja, vi planterar ju faktiskt träd. Så man kan se att vi... Jag tycker att vi ska plantera ännu mer träd. Hack. Jag tycker att vi redan har tillräckligt mycket träd. Ja, det tycker jag med, men vi behöver plantera mycket träd. För annars kan vi inte få trä. Trä. Och det slut. Men hur länge kan man köra det? Kan man köra det så länge man vill? Vad för något? Hur länge kan man hålla på med staden? Ja, så tills den är helt full. Kan man säga. Men då behöver man bara samla in cash. Men hur går det för vår lilla värld? Vår stad nu. Vår stad. Ching, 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 ching. Men när ska vi börja träna folk? Jo, vi behöver lite mer guld. Lite mer... Det kostar 100 spänn. Eller, vänta, barracks. Nej, 50 guld. Vi har råd med barracks faktiskt. Jag bygger barracks. Ja, bra idé. Och vad är barracks? Förresten. Träna soldater. Men vi måste ju skaffa pilbågsskyttare. Nu bygger jag barracks. Men vi måste ju ha pilbågsskyttare. Ja, men soldater behöver vi först. Gångsoldater. Så, rip, rip, som rip. Det här är bara rip. Rip, rip, rip. Om ni undrar vad Sixten håller på med så håller han på och spelar spel på sin mobil. Samtidigt som vi gör det här. Vi har skitmycket mat. Och allt går som planerat. Går det verkligen som planerat? Ja. Eller brinner allting upp? Okej, det är folk som har blivit sjuka. Okej, 14 personer har dött av sjukdom. Aj. Vi behöver nog hospital. Vi behöver en doktor. Vi behöver en doktor. Vi behöver en doktor. Det kostar... Vi behöver 40 sten. Oj. 40 sten, det är mer när vi tjänar på ett helt... Oj, en har leftat kungariket. Det går neråt för oss. Nu kommer drakarna. Drakarna kommer när vi är redo. Jag vill titta på fåglar. Kolla fåglar. Fåglar. Fågel. Fågel. Fågel, du köper fågel. Vem köper fågel? Ni kostar 100 kronor styck. Kanske 100 kronor styck för en fågel. Ja, en usel, simpel fågel som är jättedålig och avskyvärd. Men det här avsnittet ska snart avsluta när klockan ringer. Och det är typ om en minut. Spjuf, spjuf, spjuf. Okej, det var bara ljudet fick det. Men... Vi har spelats in i 14 minuter. Om typ om ungefär 30 sekunder kommer... Vi slutar det här avsnittet. Tror jag. Eller om en minut. För ja, vi ska spela in en kvart. För varje avsnitt. Men bara för att jag är så snäll så kan vi avsluta det här avsnittet nu. Så hinner vi fixa lite med avsnitten. Så vi kan faktiskt lägga ut dem. Hinner det? Ja. Mm.
Men vi ses i ett annat avsnitt, kanske imorgon, eller hur? Kanske imorgon. Ja, nu ska vi avsluta det här avsnittet. Fåglar! Jag hatar fåglar. Nu piper klockan. Ja, men... Bip, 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 bip. Vi ses i en annan video. Hej då! Hej då!